Hej, Johan från Fitzpatrick här. Idag har vi finbesök. Vi har Andreas Rydman här. Välkommen. Tack snälla. Ja. Jättekul att vara här. Det är kul att ha dig tillbaks. Du har ju varit här ett par gånger tidigare och jag anar att det här inte är sista gången du är här heller. Kanske. Vi hoppas. Vi trivs ju. Mycket kul att vara här i alla fall. Ja, det är bra. Idag så ska vi prata Duesenberg. Och inte de vanliga Duesenberg-gitarren utan det som ni kan skymta här i bakgrunden, en lapstil. Duesenberg har fyra olika modeller lapstils. Jag fick höra att det är ganska stor procent av deras tillverkning som faktiskt är de här lapstilsen. Jag ringde bland annat och frågade när vi får vår nästa sån här. Så, ja, det är lite jobbigt. Det är 146 stycken före dig i kön på din nästa. Och så frågade jag, hur är det med de andra modellerna? Det är ungefär samma. Ja. Okej, okay. Så att vi förstår att lapstil är en stor business för Duesenberg. Och vi förstår varför. Det är det nya svart. Det är det nya. Duesenberg är det nya svart. Ja. Precis. De andra modellerna, de hittar ni på fitzpatrick.se och där är det lite mer produktinformation. Vi kommer inte göra det om alla modellerna idag. Andreas, de flesta som vet vem du är och det borde många av oss göra nu, vet ju att du är ute och spelar mycket gitarr. Du spelar med Chris Cleff, med Tommy Nilsson och du och din fru har ett countryband. Ja, alltså. Men precis. Ja. Berätta lite om det. Ja, men jag spelar med min sambo Vivian Cersei. Vi har turnerat i stort sett hela Europa med hennes musik och vi skriver låtar ihop. Så det har vi gjort i, 15 år. Mm. Så countrymusiken runs deep in you, som de säger? Ja, men det gör den väl, absolut. Ja, och du har fått med dig i äktenskapet också på något sätt. Ja, exakt. Ja. Och det leder oss ju in lite grann på det här som vi redan är inne på i och för sig. Men lapstil är ju förknippat väldigt mycket med countrymusik. Så någonstans måste du ha hittat lapstil. Vad var det som hände att du kom dit? Ja, men det började med att jag spelade slide-gitarr. Och jag tror att de flesta gitarrister som börjar spela lapstil går liksom vägen via att man börjar spela slide-gitarr. Och sen märker man de begränsningar man har på det. Och tänker att jag vill att det ska låta mer stil eller lapstil. Ja, precis. Och för min del var det så tydligt att jag fick en lapstil faktiskt. För att året efter gymnasiet så jobbade jag på musikskolan i Vindeln uppe i Västerbotten. Och en av mina kollegor, hennes pappa, dog. Så hon kom liksom en måndag. Här Andreas, jag har hittat något som det står lapstil på. Den har 6 strängar, vill du ha den? Ja. Så att jag fick en lapstil när jag var 19. Tufft. Ja, så att det var ju... Ja. Hur mycket lapstil blev det spelat då? Alltså det... Ja, men sen hade jag väl på lite grann. Då var det ett stål som var väldigt smalt och ganska dåligt och så sen var det strängarna var ju katastrof så att jag lekte lite grann på dem men sen det var 22-23 började jag spela på riktigt. Ja. För då hamnade jag väl in någon så här grav country americana bubbla. Ja, och den håller i sig än lite grann. Absolut. Det är ju inte det vanligaste instrumentet för liksom musiker i Sverige och gitarrister här eftersom amerikanan inte är lika stor här som i USA såklart. Nej, men så är det väl. Men fanns det några tydliga influenser, någonting som man, om man är intresserad av det här helt enkelt, borde kolla in? Ja, men min absolut första ingång på lapstil var nog Ben Harper. Min syster hade Ben Harper-plattor där han spelade både lapstil och Weissenborn. Just det. Och då blev jag helt liksom fångad av det här ljudet. Och så sen hittade jag ganska snabbt David Lindley via Recorder som jag hade lyssnat på. Mm. Så sen växte det bara. Ja, precis. Ja. Sen finns det. Sen är ni ju några stycken i Sverige nu som är riktigt duktiga på det här också. Jo, men vi blir fler och fler, hade jag sagt. Ja, men det är kul. Den stäms ju inte helt som vanligt. Nej. Vi ska titta lite grann på lite funktioner och sånt där, men jag tänkte ändå att vi skulle snabbt bara röra vid det här med hur man stämmer en lapstil. Ja, men oftast, eller nästan alltid, så stämmer man ju öppna stämningar. Mm. Och idag har vi ju, den här är ju stämd i D-dur. Ja. Alltså D-A-D-fis-A-D.
Just det. Det hade sagt. Ja. Exakt. Nej, men så att ett öppet durackord. Ja. Och en annan vanlig stämning är att man stämmer som dobrostämning. Det är då GBD. GBD, det är en lite högre stämning. Just. Eller GBE. GBD. Just det. Då får man en 60 i mitten som man kan spela mollackord. Eller C6 är ju en vanlig stämning också. Men den är mycket högre och då låter det lite mer... Ja, men... Mer åt pedalstil-hållet. Just eller det. Kanske ännu mer åt så här, Hawaii-hållet. Just det blir surfigt. Ja, men precis. Gång. Och då pratar vi inte Dick Dale-surfigt utan... Nej, men sådär. Hawaii, ja, helt precis. Enkelt. Ja. Helt mysigt. Det finns en uppsjö stämningar, B11 ja. Eller... Ja. Och den här är ju så fiffig så att även om du har stämt i det så har du nytt kap och du kan flytta. Så vi kan ju faktiskt stämma om den till alla tonarter. Tufft. Fiffigt. Ja. Hur mycket får man jobba som lapsteel-gitarrist? Alltså du gör ju massa annat jobb, det är inte alltid lapsteel. Men hur mycket jobb har du på lapsteelen? Det har väl blivit så att jag får jobb för att jag låter som jag gör. Kanske på grund av att jag spelar lapsteel också. Ja, just det. För det började med, liksom, då jag började spela liksom mycket lapsteel så försökte jag få med den på alla gig jag gjorde. Och då blev jag liksom så här förknippad med att jag spelade lapsteel. Så att då bad folk att ta med den. Och i början så tog jag med den utan att folk visste. Eller kanske ville. Du vet inte att du vill att jag ska spela på den här. Precis. Ja. Nej, men också sen med Tommy Nilsson så tog jag med lapsteelen. För att han är ju så här öppen och bara, ja men om du vill göra något annat på mina låtar, kör bara. Jag har sjungit dem i... För alltid, så att gör din grej. Ja. Det gör jag ju. Särskilt när vi spelar på trio. Och med Chris är det ju mer naturligt, för där är det ju lite mer amerikaner. Ja, det är ju redan i den ja, ballparken. Ja, precis. Jag spelar också med en saxofonist som heter Jonas Knutsson ganska mycket. Mm. Och då är det ju en mer, jag vet inte, någon typ av jazz, fjälljazz, fusion. Fjälljazz? Ja. Det var bra. Ja, nej, men så att det går ju att använda stilgitarr på annat än liksom renodlad countrymusik också. Så att, och sen spelar jag ju egen musik där jag spelar lapsteel. Långt svar här, men... Ja. Nej, men det vill vi ha. Ja. Det är det som är intressant. Man vill ju plocka ut och få... Men tycker du att lapsteel-spelet har influerat ditt vanliga elgitarrspel? Eller hur du spelar slide i vanliga fall? Absolut. Eller? Ja, men då man spelar... allt som man slidar på så blir det ju ofta att man spelar linjer på en sträng uppåt och neråt för att kunna få det mer legato och mer liksom, man vill att det ska låta, eller jag vill att det ska låta så vokalt som möjligt. Mm. Så att det har jag definitivt plockat med på till vanliga gitarrspelet oavsett om jag spelar slide eller inte. Ja. Det är många också som man tittar på det här och man ser hur du sitter med slider eller med ditt stål ska det vara, för det är inte ett slider om man använder här. Men för du körar ju mycket med de här artisterna som du. Hur funkar liksom samspelet mellan att spela laps eller pedalsteel som du ibland ännu gör? Svårare. Och går det ens? Ja, det går, men det är jävligt svårt. Ursäkta mitt språk, men jag kommer ihåg någon gång så tackade jag men kan du köra samtidigt som du spelar? Jajamän. Som den frilansrummen är. Ja, precis. Ja till allt. Ja, ja till allt. Ja. Ja. Nej, men det går, men det är svårt. Men nu har jag kommit på någon grej, så det kör med Chris. Att jag sätter liksom micken lite underifrån så här. För man vill ju gärna titta på det man spelar stil. Det är inte så många band. Man känner inte riktigt vad banden är på. Nej, men precis. Man behöver ha lite mer precision i spelet. Vad kul. Vet du vad? Jag tycker att vi ska fortsätta lyssna på något till klipp som du gör. Ja, men visst. Men innan vi gör det... Jag vet ju hur man får tag på och hitta din musik, men alla där ute kanske inte vet det. Var hittar man och får höra dig när du spelar framförallt lapsteel? Ja, men då skulle jag söka på Andreas Rydman på Spotify. Eller på YouTube, eller både och. Och på Instagram. Det finns överallt alla sådana här digitala plattformar. Ja. Jag kan själv rekommendera din fashing-spelning och live-klippen som finns på YouTube. Jag tycker det är fantastiskt. Jag sätter på det även här på jobbet ibland och bara låter det gå i bakgrunden. Ja, trevligt. Det är mycket bra. Det tycker jag ni också ska göra. Det tycker vi. Men nu tycker jag vi tar och lyssnar på ett till klipp. Ja. Bra. Yeah.
Okej, nu har vi hört en hel del klipp och jag är superimponerad och jag blir inspirerad av det här. Ja, vad bra. Det är kul, så att jag kanske också ska våga mig på någon gång. Ja. Men det är ett par saker jag tänkte på som jag såg när du spelade. Mm. Det är ju bland annat hur du använder stallet och de här grejerna. Och ja, men precis. Lite grann med switcher och kapot. Alltså, kan du inte bara gå igenom lite funktioner på den här gitarren? Absolut. Det som skiljer den här lapstilen mot, om man tänker traditionella eller gamla lapstils, är att Duesenberg har uppfunnit det här fantastiska multibänder-stallet. Just det. Som gör att man kan liksom, ja men som ni har hört, fejka pedal steel. Just det, du annars grejer. Måste sitta med pedaler, ja, och knä grejer. Och så det den gör helt enkelt är att de här böjer strängar. Så att, om vi då tänker stämningen är ju öppet D. Ja. Och då kan man då trycka ner de här var för sig eller tillsammans, så får man olika ackord. Just. Så att om man har det. Mm. Och så sen trycker vi ner båda. Mm. Då kommer vi få, om vi är i D, då får man fyra ackordet, alltså G. Just. Och trycker man bara ner den första här. Mm. Så får man ett sus. Precis. Ett D-sus, eller man kan tänka det som ett sus 2 också. Alltså du vet, Prince-akkordet. Ja, just det. Purple Rain-akkordet. Och den här första då, tycker man är den. Den här höjer dur-tersen till en kvart, om man ska vara teoretisk. Och den här höjer kvinten till en sex, vilket gör att man får ett mollackord. För det är ju den stora grejen då man har en stämning som låter. Det låter ju så glatt. Det är dur. Mm. Men med den här kan man faktiskt, då får man parallellmål. Alltså. Mm. Så man får B-moll helt just enkelt. Coolt. Så att med, man har dem var för sig eller tillsammans eller utan. Så man får ju ganska många olika klanger på samma ställe. Och det är så snyggt. Sen har den ju också, som vi ser, lite split-switcher. Så det är ju den här modellen. Och mic-väljare. Precis, mic-väljare, och varje mic har då en split som man kan få, ja, med mer single coil sound. Just det. Helt enkelt. Mm. Så nu har jag splittat den främre här för att få lite glasigare och snyggare. Och sen kapot. Ja, men precis. Och det är också en sån här Duesenberg hittepågrej som är jättebra. För att man kan ju, det är bara flytta stålet för att byta tonart. Men om man har en låt som går kanske i F, då skruvar man här och så bara. Man kanske vill komma åt öppna eller lösa strängar. Ja, och sånt men där, exakt. Mm. Så nu har vi flyttat nollan. Mm. Ja, det är coolt. Som ni ser, det är Duesenberg och lapsteel, det är en bra kombination. Oh ja, ja. Mycket bra. Den bästa kanske. Ja, jag kan hålla med. Ja, jag tycker så. Ja. Så är ni intresserade av Lapsteel, så kolla in Duesenberg på vår hemsida och sök på det på nätet och så vidare. Men Andreas, ett jättetack för att du var här idag och för att du har delat med dig och för att du har underhållit oss och spelat och visat. Tack, jättekul att vara här. Ja, kul. Vi hoppas vi ses snart igen. Det gör vi. Ja. Ha bra. Tack för oss. Hej då. Hej då.